Hej och välkommen tillbaka till vår YouTube-kanal Järfors Garage. Vi är så här sista minuten som vanligt. Vi ska spela in en film här där vi åker till Hofors heter det. Hofors på Biltre. Vi har lagat 740. Vi renoverade bromsarna för typ en kvartsen. Vi står hos mig ute i Kungsgården. Där har ni golfen. Jag ska ta hotrodden om den startar. Och vi bara står och flaxar och grejer här, men så vi sätter på en timelapse på bilen, tänker vi. Bra, hej. Vad säger du, Eddie? Det går inte bra idag. Nej, varför går det inte bra för Järfors Garage? Jag vet, du har problem med bilen, jag har problem med bilen. Din bil, bromsarna håller på att jävlas. Min bil, gasvajen fastnar och styrningen var jättetrög. Den här funkar faktiskt någorlunda. 16 liter! Eller vad säger jag, 16 kronor liter. 16 liter, 16 kronor. Ja. Mycket ska vi slå igen då? 20. Ja, och lägga av en burn. För min gasvajer fastnar och hans bromsar håller på att låsa sig. Ja, det känns som att okej, jag får traktor igen. Den här, går han bra eller? Ja, han bluddrar lite grann. Jag soppar torsk! Ja, folk det var här. Vad tog 740 mängden här? Trycka in med här emellan eller? Jo, du tar in där. Du kan inte bredda. Får jag köra på gräsmattan? Nej, helst inte. Men den här väger inte mycket eller? Nej, jag får krångla då. A few inches later. Men vi får plats med en till här. Hej Joel. Hej. Hej Simon. Hej. Vi tog oss hit. Hej. Hej. Eller hur? Hej. Ja. Nätt och jämnt. Ja. Ska du förklara vad som händer med din bil? Ja, min koppling slutar fungera. Kopplingen slutar fungera för att? För att, jag vet inte, vajern lossade så fick jag smälla i backen. Och bromsvätskan kokar. Amen. Men vi är här så bilarna behöver inte funka. Men. Den här funkade faktiskt hela vägen. Över förväntan. Och rodden då, utan att gasreglaget fastnar. Det är bra med folk här. Det här är sista minuten puts, det här vet du. Det är bara tvättar och tvättar. Ska jag ha kalv med fotan av det? Torkar och torkar. Kör lite igen här då. Det är magiskt. Ja, det är magiskt. Det är bara puff borta. But you never do. Sugar, there's a reason why we lose. You say you wanna cry, but you never do. Sugar, there's a reason why we lose. Tja, nu ska jag och Simon snå kameran och gå och filma som fan. Vi bara kommer ut. Jag ska kolla på Simon. Jag vet inte, min bil. Jag följer efter dig, ja. Och japana, det ska vi titta på. Jag vill filma med ansiktet på dig. Nu får du berätta, vad fan har du sett här Simon? Världens snyggaste jävla japanare.
Det är luft. Här är Linus. Introducera dig själv. My name is Jeff. Välkommen till 2016. Yeah, the Bosch garage be memeing up in this shit. Dude, outdated memes. Yes. In and just outdated memes. Ser du fälgarna? Optika. Ja, ser. Löses. Ja, vi går bak istället, det är roligare. Vad tycker du om det där då? Very much nice. Ja, vad är det för idé då? Det är Joels idé. Hej! Kan du berätta om din EPA-traktor? Vad är det där för någonting? Jag vet inte. Kan du berätta lite mer om den? Nej. Varför inte då? Stel. Okej, vi provar nästa. Jag äger inte en EPA. Kan du berätta om din EPA då? Jag äger ingen EPA. Gör du visst det? Nej. Berätta om Audi då. Jag har en gubbhög Audi som står där borta. Okej. 97, tokrostig, ramlade genom golvet så fort du sätter i den. 1,9 turbodiesel från en Skoda. Här nere ska du kolla. Jag kollar fram på dig, det är väl det jag pratar. Okej, nu då. Ja, nu. Linus, kan du berätta lite om Leif Leifkulturen? Ja, det är ju ryckta fjädrar, blad och luder, vet du. Det är det som ger. 7-3 år och sånt, vet du. Kan du visa oss runt lite här på riktiga jävla Epo Tractors? Nej, en Epa tror jag. Det är late life det här. Ja. Jag kan ingenting om Volvo. Men det är late life och det är fan det som ger. Kolla. Så många lyktor du kan ha. Fan, LED-ramper. Glöm inte. Text på rutan. Du ska inte se ett cheat. Glöm det. Team Hoforsbot. Inte ens prata om det. Som du ser här, det är en fas som de säger. Förra... Du filmade till och med. Jävlar. Förra... Vad fan heter det? Förra klippet snackade vi om Layfly. Nu är det fas 5, ser du. Förut var det ladd och luder, så att säga. Nu är det fas och f***a. Som du ser... Raggarna har fått lite mer pengar. De jobbar här på Ovak och Väst. Jag tror att de har fixat dem. Jag försöker hitta info, vet du. Vem är bakom detta? Detta haram av Volvos. Där har vi han. Häng med! Nu får du prata här. Nu får du prata. Vad fan har du gjort här? Jag vet inte vad jag ställt till mig. Ja. Tack för den. Nej. Då kan vi inte hålla på, eller? Här har du. Här har man. Bättan. Ramma, inte den här jävla fan. Som du ser, hon läcker lite här. Hon. Ja, vi kör. Visa att hon läcker. Hon läcker lite här, ser du. Men du, är du inte så tajt längre med nu? Nej, hon har aldrig varit tajt. Nej, jäveln.
blås man en lite jävla snyggt giv. Jag vill inte vara med. Jag kommer inte på någonting. Det är ont i arslet att sitta på honom. Ont i fisringen där. Aj, aj, aj. Det tycker väl du om. Ja. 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 Nu är det din tur. Ja. Tänker du? Nu sticker jag. Ha det gött. Ses. Nej, jag vill inte vara med oss längre. Nej. Jävla dissare. Skämt ut allt mycket. Hej. Hej, vad heter du? Charles. Vad gör du här idag? Kolla på traktorer. Hejsan. Tänker du bara filmen? Ska du säga någonting eller? Nej. Ja. Jag tänker du på att säga sådana saker. Ja, ja. Jag såg en jävligt fräsch D24 där borta. Fräsch D24? Kan du intyga? Nej. Vad fan det står där borta? Det är blå. Blå. Med hoodpipe. Gula satan. Nej. Nej. Ja, men det här på YouTube, då hade jag dig bara så du vet. Berätta om dig själv. Vad gör du här? Jag jobbar. Men vadå? Det här. Jag håller koll. Kan du berätta om det ingående? Jag håller koll så att ingen dricker alkohol. Kalle är ju skitfull. Ja, du ska ut därifrån. Ja, fuck you. Gäddefors Garage Ghost Drama. Vad sa du? Gäddefors Garage Ghost Drama. Kalle kommer döda oss, nu går vi härifrån. Nej. Vad gör du här idag? Ingenting, kolla på EFR. Är det därför du kom hit? Nej, jag vill inte säga då. Varför kom du hit då? Jag försöker hitta fina bilar. Det står den där borta. Ja, det var väl den enda BMW som var du det här. Ja. Tack för tiden. Hej, tycker du om Gäddefors Garage? Ja. Tycker du om Gäddefors Garage? Ja, fett bra. Kan du berätta lite vad du tycker om Gäddefors Garage? Ja, typ 3-4 sunkiga 20-åringar bygger skrotbilar. Börjar brinna diesel, snurr på däcken, vet du. Bränner däck. Ja, tycker väl det också. Sunkiga. Fina. Poppar Gäddefors Garage överallt. Fönster, dörrar, däck, motor. I cylindrarna, vem vet. Ja. Det här kommer du få redigera sen. Ja, det är det ni tycker om Gäddefors Garage? Ja. Ja. Bra, fräna gubbar. 10 av 10. Nej, minst de tycker inte om oss. Nej. Tycker bara vi är sunkiga. Konstigt när de är 02-er, 03-er, 04-er. 05-er. De har inte växt upp än. Så ger vi bort ett klistermärke till någon som inte uppskattar. Gå och knyck tillbaka skiten. Simon, kan du springa eller? Nej. Det blev inget. Skicka någon lös. Hej du! Kom hit! Sitter och sover? Ja. Hej kameran. Kan du berätta saker för mig? Berätta? Ja. Ska jag berätta? Allt! Han har slut på frågor, så här, nu säger jag bara... Tala om någonting. Jaha, fick inte jag filma längre? Han vill ju bara... Säg något coolt! Coolt! Ja, du åker V8 och rodd och sen är det golf. Fas och fitta. Ja. Bip! In och följ Black Money Crew Swim Instagram. Bortklippt. Tack. Här. Nu börjar jag ställa. Det blir ju blap. Bip! Det står. Det är lugnt. Vi löser. Krista Klösterdag. Det är kvartrimning på er. Nu har du 100 hästar till i märsken. På väg hem igen då. Efter träff i Hofors. Jack som leder. Har Albin bakom oss. 740 går som en dröm.
riktigt fint. Tackar vi för Åfors? Nej.